om jag vill kunna göra massa saker på den här maskinen så kan jag berätta det i kommandoläget. Om vi trycker på databasknappen så ser jag exempelvis att jag har inte tillåtelse att göra någonting på den här. Jag kan ge mig själv tillåtelse till saker och ting. Om vi loggar ut därifrån, hoppar tillbaka till vårt CLI-läge och skriver det här i kommandotolken. Jag skriver grant all on stjärna punkt stjärna to krille at local host. Grant all on stjärna punkt stjärna to krille at local host betyder att om personen som är inloggad är krillet localhost ska denne ha rättighet att göra allt på alla tabeller. Trycker på enter. Grant all, alltså ge alla rättigheter på stjärna punkt stjärna, det vill säga alla tabeller som finns, till krille at localhost. Efter den där raden så har nu krille tillåtelse att göra allt. Vi tar väl och loggar in igen som krille. Sådär. Man bör naturligtvis ha någon form av administratör på en databasserver. En administratör som får lov att göra precis allt. Vi går upp och klickar på databasen nu igen. Och ser att den här gången får jag skapa en databas. Jag har gett mig själv rättigheter att göra allt på alla databaser. Vi kan väl skapa en databas som vi kallar för Krille. Så jag skriver in Krille och klickar på skapa. Sådär. Jag har nu en ny databas som heter Krille. Jag kan skapa en tabell. Låt oss säga tabellen medlemmar bara för att den stod där. Fyra kolumner blir jättebra. Jag trycker på kör. Skriver inte in medlemmar. Kör. Jag har nu skapat mig en ny med fyra kolumner. Jag kan skriva in till exempel ID för den här. Ska vara av typen integer. Den ska vara auto-increment. Jag kan skriva in förnamn. Efternamn. Jag vill lagra undan även telefonnummer. Förnamn får vara en varkar, telefonnumret också en varkar och så vidare. Jag kan skriva in saker som jag vill ska gälla för den här. Trycka på spara-knappen. Just det, lämplig längd. Förnamn 50 tecken, efternamn 60 tecken, telefonnummer lite kortare, låt oss säga 20 tecken får det telefonnummer vara. Okej, här har vi då... Vi kan lägga till en person också. Jag lägger till förnamnet Christian. Så bra när allting är förvalt. Och mitt telefonnummer 0520 i Trollhättan 123456 för att lägga till den personen. Vi trycker på kör. Det går lite undan nu. Det behöver inte vara så att ni gör det här. Jag tror att ni är med på ändå. Jag har nu skapat mig i alla fall en databas som heter Krille. I tabellen Krille ligger en, i databasen Krille ligger en tabell som heter medlemmar. I medlemmar så ligger det nu en ny tabell innehållande en person. Christian Olsson med det där telefonnumret. Och på det sättet så kan vi då installera PHPMI Admin. I PHPMI Admin så kan jag naturligtvis göra allt möjligt. Jag kan, om jag vill, exportera. Den här databasen, jag klickar på körknappen så exporterar jag databasen som jag just är med i. Jag har här medlemmar.sql. Jag kan titta på SQL-filen och se vad den har skapat för något. Här har vi tabellstrukturen för medlemmar med tabellerna som jag skrev in. Här har vi personen som är utdumpad och så vidare. Så... allting som jag kan göra i MySQL
kan jag göra i POP med admin och på det sättet, tämligen smidigt om du frågar mig, så installerade vi helt sonika POP med admin för att via webbläsaren på ett grafiskt och mysigt maner hantera våran databasserver. Tack!